och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt GTA-race här på min kanal. Hej Softies! Hej då! Hej på dig, hur är läget? Jo för fan, det var länge sedan. Nej, jag skulle säga att det är den där bilen som du hade sist gången vi körde, men jag vet inte. Nej, så sist så körde jag nog med Emrus. Nej, du hade, jag tror du hade den här också. Och den då ser sjukt snabb ut. Och då sa jag så här, ja men det är den där som buggade. Och då sa han, nej det är inte RE7B. Oh, det är det inte. Nej, nej det vet jag. Men då tror jag det var den du hade. Aha. Ja, den heter S80RR i alla fall. Det här är ett race som är... Wow! Gjort upp här. Av... Rapsy, det kan väl inte jag veta när jag såg en pil som gick då tull det andra hörnet. Jag såg ingen pil så jag antar att det var hit vi skulle. Ja, det var hit vi skulle med 100% säkerhet. Jag har morgon på, by the way, för att det skulle bli lite kuligare då så hade Rapsy skrivit. Ja, det stod ta att morgon för att bli lite roligare race, ja. Vad sa jag? Hopp. Vad sa jag? Att du tog morgon. Rapsy har gjort detta race idag, just det. Mm. Ja. Hej gott folk. Hej, tack Rapsy. Allt är som vanligt. My god! Det var ett point to point. Rutmus! Rutmus! Zoomtour! Det var länge sedan jag åkt. Rutmus baklänges blir Zoomtour. Zoomtour. Ja. Otroligt länge sedan jag åt det. Tomtemor. Är den där bra? Ja, det är väl ganska länge sedan. Ja. Är den där bra i kurvarna? Väldigt bra faktiskt. Ja, kriget är ju som... Bekant inte helt bra i kurvorna. Bekant! Jävlar! Jävlar vad jag flög över dig där! Ja, jag tror du åkte igenom faktiskt för det blir någon kontakt. Jävlar fan, jag trodde jag skulle kunna åka igenom dig där. I could not. Körde rätt in i bauken på mig? Ja, i bauki. I bauki. Ja, det gjorde jag. Vad sa du? Rotmos 2 år sedan? Ja, nej men ja. Mm. Ja, nej men det var det nog. Mannen! Ditt svin! Åh jävlar, jag tar det som en vinst. Jag håller på att hota mig där uppe. Ja. I vanlig ordning. Nej men, det är gott. Anyhow, då var vi tillbaks igen. Hej gott folk. Hej Softies. Hej hej. Ja. Hur är läget? Jo då, det är samma som förut. Du tog, fy fan vad du är fuskig. Varför tar du 811 för? För att jag tänkte ta något som jag inte brukar ta. Nej. Vad fan? Kunde väl ta 11:an då. 11:an. Mannen. Tack. Nu bromsade jag för jag trodde vi skulle upp där. Det skulle vi inte. Vi skulle rakt fram. 8-11, det är ju bara en raksträcka här. Tror du det skulle vara ett race? Ja, det är ett race. Ja, men med lite... Det är ju inte paintball. Nej, gud! Det är ju bara raksträcka här för fan. Här är en kurva. Jesus. Varför tar du... Den där borde vara olaglig att ta den där 8-11. Fan. Fast den är ju jättedålig i fel race. Ja, men den borde vara olaglig i rätt race. Ja. Ah. Fattar du? I rätt race. Ja. Och rätt bögar. Och rätt bögar. Den är den, nästan så den slår en egen klass. Ja. 8-11 klassen. Ja. Ja, faktiskt. Vänta nu, hur många varv tog jag? 2, 3? Ja. Var det inte där point to point? Det var det inte. Det var två varv. Ja. Då slapp oss. Ja. Laps. Slaps. Är det ketchup på? Det är det inte. Det är det inte. Nope. Fast du hinner i fatt när du gör sådär i alla fall. Ja, jag är illa tvungen kan jag säga. Nej men hallå team. Jag bromsade whippen. Ja, det gjorde du faktiskt. Wiu, framåt valt med. Nej. Jo. Nej. Nej. Det är ingenting. Oj, med det. Lite. Tar vi vänstra sådan. Skoja! Det var roligt. Det var ju så jävla nära så att jag blev ju jättefintad där. Nej, det var du var en bit bort faktiskt. Inte för att det hade spelat någon jätteroll, men ändå. Nej, faktiskt inte. Nej. Det hade spelat noll roll.
dålig FPS jag hade på den här banan, känner jag. Ja, 24,5 typ. typ. Ja, men det var lägre än vad du brukar vara. Det var väldigt specifikt det. Ja, det var otroligt specifikt. What the fudge? Oj. Jag trodde du bromsade där. Faktiskt, jag tänkte, nu sket jag i blåskåpet som inte bromsa. Nej, jag var nästan så jag trodde det själv också faktiskt. Nu är jag utanför banan. Vad fan gör du där? Jag vet inte, jag trodde det i vägen gick där. Jag körde helt fel, kan jag tala om. Men, helt rätt bil, helt fel kört. Ja, jag fick åka tillbaka. Ja. Hoppa upp för en liten kant och tillbaka. Nu ska jag inte köra fel här som du höll på att köra fel. Ja, nej. Nej, det blir dumt då. Ja. Nu var det nog nästan så att jag gav dig vinsten här. Genom att du körde fel. Ja, det var ju med flit. Ja, givetvis. Obvio. Ah! Fast det är ju lite sus. Aj, alltså... Oh, fan, det borde vi spela. We should play that game! Nu pratar jag engelska för att barnen ska förstå. Men ja, men vi borde spela det. Du vet, som säkert du har gjort hemma någon gång med dina barn. Ja. Ja. Oh. Jag gjorde morsan och farsan när man var liten också. Ja, och sådana bekanta som när man inte skulle förstå vad de sa för att de hade precis lärt sig engelska i tvåan, trean eller vad fan det var. Ja. Så pratade de engelska och man bara, sluta då! Jag förstår inte. Ja, men det är roligt. Ja, det var det faktiskt. Kul alltså, kul. But really though, we should play that game. Jag kan höja på när du spelar. Ah. Heja, whip it. Nej, är du galen? Det är ju multiplayer deluxe. Ja, det är det faktiskt. Oh. Vad jag har förstått det som. Vi har ju spelat Minecraft, det. Ja, det har vi. Jajamän. Det gick ju så där. Det gick jättebra. Asså? Ja. Superb. Inte för mig, tror jag. Nej. Nej, ja. Förstod inte riktigt vad det gick ut på. Du kanske vill ha en ny chans? Alltså vill och vill. Det vill jag ju inte. Ja, jag ville faktiskt inte det. Nej. Nej, vad tråkigt. Mannen! De där jävla stoppskyltarna! Jag brukar försöka snika dem och sen snikar jag inte tillräckligt mycket så då kör jag på dem då. Ja. Ja, en sån så sak. Brukar det kunna bli. Hur många varv tog jag? 2! Jesus Christ. Den som är målet. Målet. Det var den jag missade. Jag åkte liksom utanför startsträckan här. Bum, bum. Tänkte faktiskt köra på det. Det tänkte du inte alls. Jo, det tänkte jag. Ja, okej då. Sådär så, då var vi tillbaka igen. Hej. Du var lugnt. Jajamän. Nej! Yeah! Ja, då var vi tillbaka. Ja, det var för att du hotade bara att du skulle ta 8-11 igen. Ja, det gjorde jag faktiskt. Det är sjukt, du bara hotar hela tiden, du vet. Ja, tomma hot också. Åh jävla vad du laggade till där. Vad hände? Ja, jag kände det. Faktiskt. Mannen! Slipp ut i kurvan var så där kan jag säga. Ja, speciellt med den där bilen. Det är André by the way som hört detta. By the way. Det var det faktiskt. Eller var det official André? Nej, by the way. André by the way, okej. Ja. Mm. Det är för övrigt samma by the way, André. Ja, det är det. Men ingen blir mer official än official by the way, André. Nej, där borde han heta Official André, by the way. Ja. Kriger borde heta jobb. Sämst i kurvor. Woho! Smack Rooney! Framåt Tobbe, whippet! Nej. Oj, jävlar vad långt fram man landar här ändå. Ja. Man vill gärna landa i nedförsbacken och inte på planmark. Nej, så man tappar momentum. Ja, man vill ju inte tappa momentum, alltså grabben. Nej, det vill man inte. Nej, vill man inte fanns. Snyggt där. Fan. Har ryckt till ett par gånger här nu. Ja, rycker. Airtroppan. Ja, det måste det vara. Den som vi åt igår. Ja, vi är på kontoret, ja. Mm. Ja, precis. På tub. Ja. Rycker det ingenting för dig? Nej. Nej. Åh, gud. Nej. Tror du skulle hoppa då? Ja, we did not. We did not. Väldigt fina banor. Ja, det var det. Fin bana. 2 varv, 5 minuter. GG. Jag tror du tjänade på curb boosta faktiskt. Tror du det? För det var väl inte catcha på? Oh, jävlar. Catcha på av.
Ja, men slipper på. Ja. Slipper på, ja. Ja. Ja, här hoppar jag över nu. Japp, gör det. Coolt. Jag tror att man hade kunnat gjort det. Jag missade den bussen där. Ja, jag med. Jag tror att man... Man hade säkert kunnat hoppa över där ifall man har gjort lite smidish. Det, jag vågade inte. Snurrar du inte röret alltså? Nej, inte här. Nej. No. Fegis. Jag ska inte säga att jag snurrar inte heller. Nej, det gjorde faktiskt inte. Jag tittar bakåt. Ja. Två var fem minuter, då kör vi jävla snabbt här nu då. Ja, det måste vi göra. Men det var ju låst i kriger. Ja, sant. Va? Det var det ju faktiskt inte. Men det stod väl där? Ja, men det var det ju inte. Jag är rätt säker på att det var det här racet i alla fall. Ja, men det var det ju inte. Nej, nej, det var det inte. Det var jag kanske oj. Tyckte att det skulle vara det. Ja. Så han, han hotade oss. Ja, precis. Så att, clickbaitad. Så att vi inte skulle vara... Och jävlar. Clickbaitad på YouTube. Oj, jävlar. Ja, ja. What a thing. Skulle aldrig hända. Nej. Och så hoppar vi. Ah! Snyggt där, så fan. Framåt, volt med whip it! Nu är det nästan så att jag missar hela banan här. Nej. But I did not. Typ. Om du var. Ha! Vad hände? Nej, jag skulle curveboosta, du vet. Ah, lite sladd. Ja. Gud vad mycket snabbare jag körde där nu än första varvet. Alltså? Ja, jag bromsade jättemycket. Ja, du menar så. Ja, det gjorde jag visserligen med. Jag trodde att det skulle vara mycket snävare. Kan man ta alla boostarna upp där, tror jag? Nej, jag funderar också på det, men jag vågar inte. Nej, jag tror inte att det hade gått faktiskt. Nej. Riktigt. My God. Man är lite väl nära varandra. Men god bana. Pans! Ska du gå och vinna det här racet? Jag vet inte. Nej, det verkar nästan så. Jag kommer liksom inte... I målen. Nej, men jag kommer inte fatt, du vet. Nej, men jag hinner ju klanta med. Typ i den här loopen. Eller i de här... Jag hoppar rätt över nu. Nej, här kan man inte hoppa över. Jag ser att han har satt upp en... Mannen! Jag såg det där! Jag tittar bakåt! Jag tänkte så här... Jag måste... Det är problemet när man ligger underläge och ska ta varenda sekund och försöka komma ifatt. Då tänker jag, gör man misstag. Om jag håller mig i ytterkant så kanske jag tjänar en sekund eller så. För det är kortast väg. Ja, du gjorde det. Ja. Men det känner jag inte på, skulle man kunna säga. Nej, det gjorde du faktiskt inte. Överhuvudtaget. Gott folk, vi tar ett race till, tror jag. Jajamän, gott folk. Då blir det Cheburek-race här på kanalen. Cheburek. Vilken färg tog Softis det här? Nej, men gud, hjälp mig. Har du en custom? Ja. Det har ju inte jag. Har du inte det? Nej. Fan, det var ju dumt. Det var ju tråkigt med det. Vad fan, har du inte custom den här? Första kurvan. Första kurvan? Du var ju för att du tryckte mig, din jävel. Nudde dig ens där. Ja, det gjorde du. Jaha. Första kurvan. Ja, det var första kurvan. Ja, vad sladdrig den här är! Ja, men den här är ju... Jag har ju inte ens custom. Nej, men jag behöver inte köra så fort. Mannen! Ja? Du kanske inte... Du bakom fram. Du kanske inte nuddar mig nu när jag känner efter. Nej. Jag snurrade precis på samma sätt som jag gjorde första kurvan där. Den var jättehard den här. Snälla säg att det var en point to point. Ja, det var det. Det var det. Men fy den var... fan! 1,4 mil. Vad är det här för Vad skojar du? Nej. Var det 1,5? Var det 14 kilometer? Ja, 13. Du driver 10 minuter långt race. Let's go! Ja, det är det nog. Snyggt. Tack. Tack så. Ja, den här bilen är nog inte nog. Den är inte... Det är en surusboost! Ja, jag vet inte. Åh, gud! Jag vet inte om jag hade... Det var nog bara där för att jävlas. Men boosten... Softies! Ja, jag tryck på fel knapp. Den är boost igen! Ta den! Nej! Jo! Mannen! Snyggt! Klarar du dig? Jo, det gjorde du fan med mig. Nej, nere på strandkanten. Ja, men jag trodde du skulle fara ut i vattnet. Fy fan. Fy fan. Jag tror inte det är meningen att man ska ta dem där. Nej, jag sa ju det förut. De är nog bara där för att jävlas. Ja, oj. Nu tittar jag bakåt. Gör inte det. Nej.
Jag försökte gasa med genom att trycka in höger joystick. Men när vi är på militärbasen, kan man clickbaita på det? Kan man clickbaita med det på något sätt? Ja. Ryssland invaderar USAs militärbas. Oj, vad gör du ens? Jag vet inte vad som händer där. Faktiskt. Jag vet inte om vi ska ha det som clickbait. Men, Nej. Nej. Jag tänkte på att det var ryska bilar. Det är ju en lada det här. Nej, det här är en Cheburuk. Ja, det är lada. Ja. GTS. Ja, men har du sett... Åh, gud. Om man hade fått tag på en bil i det här skicket som jag har nu. En Cheburuk slash lada. Ja. Hur mycket tror du den hade varit värd? Inte så mycket. Ja, men i det här... Oj. I det här skicket som jag har nu. Det finns... Alltså, lada... De har ju gjorts väldigt länge. Och jo, de ser i princip exakt likadana ut från 60-talet och till 2000. Det här skulle lika gärna kunna vara en bil från 1958 eller 2019. Ja. Ja, okej. Okay. Jag har en polare som äger två stycken. Åh, herregud. Den ena är typ så här 03 eller något och ser likadan ut som han 60-talare. Eller 70 eller vad det är. Det är typ lite andra lysen, men det är annars. Han gillar lada. Det gör han verkligen. Ja, okej. <okay. laughs> Han är lada fanboy. Lada fanboy. Later. Brukar du komma när du kommer hem till han så brukar du peka på hans bil och så sticker du så här later och så sticker du därifrån direkt. Yep. Ja, faktiskt. Ja. Oh! Varför tog du den där? Jag vet inte. Det där var ju bara dumt. Ja, det gick ju väldigt bra. Det här ska jag ta. Åh, jävlar. Men jag missade den, men tur är väl det. Gjorde du då? Ja, jag missade den. Jag träffade den. Ja, jag såg den. Rätt som ut. Som fan. Ja, jävlar. Kan jag komma över här? Ja. Försök bara. Try it. Ja, jag gjorde det. Try harda. Ja, try harda. Nu har vi kört hälften utan... Ja, just det. Ja. Ja. Never mind. What he said! Mannen, woho! Åker över gruset, busken. Ja. Det fan, lurar du mig? Det var en kant där. Oh, jag märkte det. Jag sitter fast i en stolpe. Ja. Och jävlar! Tamnagel! Tamnagel! Tamnagel på den grejen här. Tånagel! Tånagel! Nej, Whippet, vad gör du? Hallå? Vad fan heter det tumnagel egentligen? För det är ju jättedumt namn. Ja, minibild skulle du kunna äta. Ja, faktiskt minibild låter mycket trevligare än tumnagel. Det kanske för många är kopplat till med Carl Bildts son. Minibilt. Wow. Wow. Jag har nästan figgen. Ja. Ja. Men det sagt så vet inte jag ifall Carl Bildt har en sån eller inte. Nej, precis. Nej. Inte jag heller. Nej. Jag såg ett jättegammalt klipp. När han var liten. När han var minibilt menar du? Ja. När han stod och pratade på skolgården. Ja. Ja. Det är ganska känt klipp. Jag vet, ja, men det dök upp så här som rekommenderat eller något. Säkert figgen som skickade till dig. Fast lite förvånad mig. Kolla här vad roligt det är jag när jag var liten. Sluta nu. Det är ju, så får man inte säga om Carl Bildt. Mannen! Att han är lik figgen. Nej då. Jag är nere i vattnet. Så får man inte säga om Carl Bildt. Åh, wow. Gud. Det är många som vill att Figgen ska vara med och spela, men jag tror inte att Figgen har GTA installerat fortfarande. En. Fortfarande. En. Oj, här var en ny del av banan. En ny del av banan? Ja, men vi åkte ju tillbaka där en stund. Ah. På samma väg. Oh my god, det är ju värsta... Oj, nu vad gör jag du? På någon. Jag tittar på något annat. Nej! Jag tittade inte på vägen i alla fall, kan jag lova. Mannen! Jävlar, vilken spurt iväg det blev där. Ja. Ja, men det var sprängtunnel där någonstans. Men låda! Fucking bil! Skärp dig! Pissbil! Ja, du hörde det först. Men det är ganska cool ändå. Ah. Här flyger grejer ner. Gud! Ladan eller racet? Va? Jag flög precis in i en stoppgrej. Ja, det gör inget. Nej. Ladan eller... Det flyger grejer ner för backen här. Ladan eller racet? Nej, det här var ganska coolt ändå, sa du. Wow! Jaha. Ladan eller racet, sa jag. Ja, det är kombon. Ja. Vad är det, mannen?
Det var lite knöligt här. Oj. Åh, jävlar. Ser du att det är boosts ibland, eller? Ja, oh, tack. Ja. Jävlar. Ah, jag åkte på en boost! Snurra två varv. Vad är det här för race? Vi är mer runt omkring än in och ut, far och son. Ja. Wow! Fan, jag ser ju inte boosten. Man flyger bara åt helvete rätt som det. Åh, oh, herregud. Oh, gud. Oh, vad gör du? Jag körde på en buske så jag vände på mig. Ja, oh, klassiskt. Åh! Oh! Nu slippar jag här också. Vatten! Ja. Ja, ja. Nej! Träd. Nej. Ja. Då kan vi få väg, tack. Så, väg, ja. Väg. Wow. Här är väg. Wow, wow, wow. Den tog slut. Säkert en boost. Nej, det var inte. Ja, det hade varit taskigt. Det hade varit coolt. Ja. Wow! Osäker. Nej, men gud! Ah! Jag nudde också du den gjorde busken. Den här busken också. Det där är så jävla dumt. Vilket jävla kast det blev. Nej, jag missade den! Men det lät. Du fick boost-ljudet. Nej. Lät om dig. Jag tror boosten var till för på tillbaka vägen. Ja. Faktiskt. Typ den där. Nej, nej, nej! Fan. Ja, close one. Ja, jag trodde du skulle jävla ta den faktiskt. Jävlar vad du börnar ifrån mig! Mannen! Wow, det där lät konstigt. Woo. Nej, jag missade boosten också. Varför får man inte boosten när man kör precis bredvid dem? Ja, jag vet inte. Snurra i röret. Det är inte riktigt så... Så du tjänar tid. Tänker jag inte göra. Det är inte riktigt som checkpoint som man kan köra bredvid checkpoint som du vet. Nej, nej, inte riktigt. Och inte hopp. Wow, landa på näsan. Wow, ja men. Nu kommer vi tillbaka till starten. Ja, to the start. Wow! Det är ju en point to point där. Nej, mannen. Ja, jag glömde att det är den där hala kurvan. Ja. Den var väldigt hal med den här bilen, måste det jag säga. Det är helt sjukt att det är så i detta spelet fortfarande. För den där kurvan har alltid varit jättehal. Ja. Av någon anledning. Jag undrar om GTA själva också, om de spelar spelet eller om de bara känner så här, vet du vad? Det där är en sån där grej som vi inte orkar fixa, fuck it. Det är ingen som kör där ändå. Nej, förutom vi i varje race. Ja, gott typ. Folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall du vill se mer lada race här på kanalen. Nej, nej, nej. Ifall du vill se mer race här på kanalen. Glöm inte att prenumerera och kommentera. Sen är det ju faktiskt så här att det är juletider. God jul, gott folk. Och om man är sugen på typ en sån här rackare. Ja, precis. Nu såg jag inte det, men det här är en merch-tröja. Finns en webbshop, finns en webbshop i beskrivningen här. Det här och så står jag och dansar här nere. Så ni ser hur det ser ut. Så ser jag ut när merch på mig. Kan man väl önska sig en julklapp? Jajamän. Ses imorgon. Ha det bra! Hej då! Hej då! Hashtag självreklam och hela den här biten. Ja.